Jag menar inte att politiken ska ta över, att vi ska ha någon socialistisk världsregering eller någonting sånt. Utan det jag vill ha, det är ju ett politiskt system som kan matcha det ekonomiska systemet. Hej och välkomna till Konsten att tänka klart, som vi kallar den här samtalsserien. Vi befinner oss på Pop House Hotel i Glashuset på Djurgården denna höstförmiddag. Och vi ska prata om demokrati. Vi ska prata om problemen och styrkorna med demokrati, hoten mot demokrati. Och det gör vi med anledning av en alldeles ny bok som just har kommit ut, som heter Folk och vilja, ett försvar av demokratin i vår tid, som är skriven av två filosofiprofessorer, Folke Tersman och Torbjörn Tännsjö. För att göra detta har jag bjudit in några gäster, en av författarna, inte båda, men en av dem. Folke Tersman, professor i praktisk filosofi och verksam på Institutet för framtidsstudier, som leds av Gustav Arrhenius, som är också professor i praktisk filosofi och vd på Institutet för framtidsstudier. Och Karin Svanborg Sjövall, som är liberal skribent, får man säga, liberal tänkare, tidigare vd för Timbro. Hörrni, vi börjar med att Folke får säga något om den här boken som du har skrivit tillsammans med Torbjörn Tännsjö. Vad var syftet till att skriva den här boken överhuvudtaget just nu? Ja, det fanns väl ett kanske övergripande syfte, och det var ju, alltså man kan väl säga att en orsak till att vi skrev den, det var en sorts oro för hur det är ställt med demokratin just nu, att vi är oroliga för det liksom många andra, och det finns ju många oroande tecken också. Så vi ville liksom rekapitulera argumentationen kring demokrati, alltså att vi ville på ett sätt öka engagemanget för demokratin genom att göra det till en fråga vi kan diskutera. Vad är bra med demokrati? Vad är dåligt med demokrati? Hur bör den utvecklas? Och sen också kasta in lite förslag om hur vi kan gå framåt i den här oroande situationen. Det kan man väl säga var vårt syfte. För ni menar också att de hoten som man ofta brukar diskutera mot demokratin, alltså det här med filterbubblor, sociala medier och att vi har haft migrationsströmmar som har skapat mycket konflikter och känslor och skapat en populism och sådär. Ni menar att det är inte huvudproblemet, det är inte huvudhoten mot demokratin, utan det är andra hot som ni så att säga tycker är mer relevanta? Ja, vi vill i alla fall att man ska diskutera fler saker, och vi ser de sakerna som en sorts symptom på underliggande problem som vi tror är mer fundamentala, och där vi tycker att här finns det för lite diskussion och för lite, ska säga, erkännande av deras betydelse, och det tror jag kan leda tanken fel. Så det var ju också ett syfte med boken, kan man säga, att försöka öka uppmärksamheten kring de mer, som vi tycker, fundamentala faktorerna. Vi ska prata om vilka de är alldeles strax, men först vill jag fråga både Gustav och Karin. Ni har läst den här boken. Vi börjar med dig, Karin. Vad är dina liksom allmänna reflektioner kring den här bokens budskap? Ja, alltså det första jag tänkte på var väl om det i titeln står att det här är ett försvar för demokratin, att jag slogs av att jag tyckte att det var en ganska auktoritär demokratisyn som ni lägger fram. Det här är ju på många sätt en kritik mot den liberala demokratin som jag tycker överensstämmer ganska väl med många av de rörelser som ni själva nämner som liksom ett hot mot ordningen, med folkstyre. Och det blir ju särskilt lustigt när det så att säga avslutas med en plädering för en, så att säga, en världsregering, men som då åtminstone enligt din kollega bör föregås av global despoti. Så att det är ju liksom, det andas ju lite rymdkommunism detta. Det finns mycket som man skulle kunna diskutera här, men jag tycker ändå att det är ganska ovanligt ändå att man läser en bok som inte inkluderar saker som de flesta nog tar för givet i ett, så att säga, gängse demokratibegrepp som har att göra med minoriteters rättigheter. Man säger att rättssäkerhet, skriver ni, är inte någonting som, så att säga, förutsätts i ett demokratibegrepp. Ganska många av de grundpelare som jag håller högt och som jag ser som det huvudsakliga skälet till att vi vill ha en demokrati.
menar du? Jag vill ju omedelbart svara förstås. Du ska få göra det, men inte omedelbart. För jag vill höra Gustavs allmänna reflektioner om boken först. Sen ska folken få svara såklart. Ja, det är en bok som diskuterar väldigt många idéer. Många roliga idéer om demokratin och värdefull på det sättet. Sen är det ju då, man kan ju med demokrati förstå som väldigt många olika saker. Och jag tror att jag räknar till minst de 4 olika definitioner av demokratiboken som inte går ihop. Så att, och det kan man säga, det är ju roligt, men det verkar som författaren tänker sig att de är samma sak. En idé om att det är det här att man använder en metod så att om det finns en majoritet så vinner den. En annan är om det här med lika möjligheter att påverka. En tredje idé som jag gillar mycket själv, men det är också för att det är taget från saker jag har skrivit, är det här med att folk ska ha, det är en fråga kanske mer om rättvis fördelning av makt och folk ska ha inflytande i proportion hur de är påverkade. Det kan vara en till idé. Så att det finns väldigt många roliga idéer där, och det kanske är typiskt för, det är ju 2 författare också, att demokrati, det är lite grann som, alltså det är så många olika saker. Lite klarare blir man på att läsa den här boken, men jag är fortfarande till exempel inte klar efter att jag läst den här boken. Var Aten en demokrati eller inte? Jag tycker inte jag fick något klart svar på det. Folke? Ja, nu var det många saker här. Ja. Men jag vill börja med det här om liberal demokrati. Och till att börja med vill jag säga då, det här med despoti. Då, det tar jag avstånd från. Det tror jag säger i boken också. Så där får stå för min medförfattare. När det gäller liberal demokrati, ja, så har vi ju valt att ha en snäv definition av demokrati. Det finns ju de som vill liksom bygga in väldigt mycket respekt för äganderätten, alla möjliga saker i demokratibegreppet. Vi vill inte göra det, utan vi vill liksom fokusera på ett lite mer avgränsat fenomen. Sen när det gäller minoritetsrättigheter och andra saker som man då brukar förknippa med demokratin, då vill vi säga ungefär att det kan ju också vara viktiga element i ett bra politiskt system. Det kan också vara delar av ett bra samhälle, men vi vill ändå skilja på de här så att vi kan på ett lite tydligare sätt se vilken typ av konflikter som kan uppstå mellan de här 2 idealen. Så skulle vi vilja se det. Så det är inte, vi vill ta avstånd så att säga, från den här tanken liberal, att liksom göra det som en del i en definition, på samma sätt som vi inte vill ha någon sorts socialistisk demokrati eller något annat prefix av det slaget. Vi vill liksom koncentrera oss när det gäller demokrati på den här demokratiska beslutsmetoden. Sen kan de här andra sakerna, rättssäkerhet givetvis, hänsynstagande till minoriteterna, det kan också vara väldigt viktiga delar i ett gott samhälle. Och lite dialektiken i boken är ju att inte bara prata om fördelarna med demokrati i den här sneva meningen, utan också riskerna med demokrati. Men vi menar att om man skiljer på de här sakerna, då kan man få en bättre, mer välstrukturerad diskussion. Men du menar minoriteternas rättigheter, det är inte en del av själva definitionen på demokrati, menar du? Nej, alltså som vi ser det då, så menar vi att det finns en risk givetvis att minoriteter far illa i ett samhälle som tillämpar den här majoritetsregeln. Det är en risk. Och då frågan, hur ska vi göra för att hantera den risken? Och då finns ju en möjlighet att man har starka minoritetsrättigheter som skyddas av en högsta domstol och en konstitution, ungefär som i USA. Det tycker vi inte är en bra idé. Vi menar att minoriteterna får ett skydd genom det proportionella valsystemet som vi har idag, som garanterar att även mindre väljargrupper får representation i parlamentet. Så att det ser vi som en sorts praktisk fråga om hur man löser det här. Men däremot så ser vi ju, så inser vi ju och tycker också att liksom minoriteternas intressen är relevanta i det här sammanhanget och viktiga. Hur ska vi definiera själva begreppet demokrati? Det kanske vore bra om ni liksom alla... Jag skulle vilja veta, för efter att ha läst boken så vet jag inte, för det finns så många. Nej, men hur tycker ni, var och en av er, att själva begreppet ska definieras? Vi måste börja med en begreppsdefinition här, som i alla filosofiska samtal. Vem vill börja? Vad är demokrati? Alltså grejen är det, jag tror man ska klart inse, och det säger även författarna här, fast de kanske inte håller sig det, att det finns inte en definition på demokrati. Det finns olika definitioner. Det finns det som ibland flörtas med den här boken, det vi kan kalla för majoritetsdemokrati. Och då är idén om att om det finns en majoritet för någonting så ska den bestämma. Sen är den lite svår att stava ut, för det finns ju inte alltid majoritet för det. Men en annan möjlig definition av demokrati,
det är ju det här med att folk har också lika möjligheter att påverka besluten. Det är mer en, vad man kallar en idealdefinition, ett mål att eftersträva. Så det är sällan man uppnår det, men då kan man säga att man är mer eller mindre demokrati ju närmare man det är. Och en tredje som inte lika gängse, men som oftast nu... Ja, förlåt mig, en tredje som är väldigt gängse, ska man säga dominant, ska jag säga, kan, i demokratiforskningen, men som inte ser så mycket, det är snarare man ser demokrati som en gradfråga. Som en? Gradfråga. Ah, okay. Man kan ha mer eller mindre demokrati. Och då tänker man att det finns flera olika komponenter av det. Naturligtvis, en är hur utsträckt är rösträtten, hur är yttrandefriheten och andra så här olika komponenter. Mm. Och det kan man se, det finns stora projekt i Göteborg med Verities of Democracy där man har massa sådana olika variabler, och då kan man försöka mäta demokrati. Så det är lite svårt att säga att det är exakt en definition av demokrati. Men i den här boken så tror jag det egentligen finns en, men jag vet inte vilken det är. Karin, vad är din definition? Nej, men jag skulle nog vilja närma mig den från ett annat håll, och det är ni faktiskt inne på i boken, nämligen, ska man se demokratin som ett mål eller som ett medel? Och beroende på ifall man ser det som ett mål eller ett medel så kommer man komma till ganska olika definitioner. Och jag tror ju att det är vettigare att utgå ifrån en medelfunktion här, så att säga. Det är i alla fall min definition av demokrati, nämligen att demokratin är en överlägsen konfliktlösningsmekanism för hur vi ska kunna leva tillsammans när det finns olika viljor. Någonstans måste viljan dömas av, och då har vi ett majoritetssystem för att lösa det. Samtidigt så är ju skillnaden mellan det här, liksom en väldigt majoritär demokratisyn, som jag tycker att ni ger uttryck för, om man jämför den med den liberala demokratin, är ju att i den liberala demokratin så har man ju en balans mellan å ena sidan att majoriteten ska få sin vilja igenom, det finns ett system för det, men det finns också en inbyggd balanspunkt som också handlar om att majoriteten faktiskt inte kan få igenom precis vad som helst, därför att det finns ett rättighetstänkande i botten. Och det saknar jag här, eller det tar ju ni bitvis uttryckligen avstånd ifrån. Individuella rättigheter genomsyrar inte den här boken i någon större utsträckning. Och då blir just frågan bara process. Och det är väl det som jag tycker är... Får bara fråga så jag begriper vad du menar här. Du menar till exempel att om en majoritet beslutar till exempel, vad ska vi ta, någonting ganska radikalt, typ totalt abortförbud från dag ett och 30 års fängelse om man bryter mot det och går till en illegal. Då menar du att även om majoriteten lagstiftar om det så är det ändå inte demokratiskt. Är det så du menar? För att det finns ett rättighetstänk som säger att det är ett övergrepp mot mänskliga rättigheter. Är det så? Har man byggt in individuella rättigheter i ett maktdelningssystem exempelvis, att det finns grundlagar som visserligen kan ändras men som är väldigt svåra att ändras, så innebär det en broms. Och det handlar ju om att man har, så att säga, kodifierat att det finns vissa individuella rättigheter och ibland kollektiva, man pratar om minoriteters rättigheter, som är viktigare än vad en tillfällig majoritet liksom kan tänkas vilja ha. Så att om det plötsligt skulle finnas en majoritet i Sveriges riksdag som skulle tycka att det var en alldeles utmärkt idé att säga att muslimer inte skulle få befinna sig på vissa platser eller så, då är det rimligt att den tillfälliga majoritetens vilja kan inte trumfa det faktum att vi har bestämt oss för att i ett pluralistdemokratiskt samhälle så får man inte skilja på medborgare på det sättet. Vad säger du om det, Folke? Ja, alltså, här blir jag lite förvånad, för att alltså, vår bok, och det, så som vi vill se vår bok, så är det ett försvar av den svenska demokratin. Vi ser, precis som du kanske gör, demokratin som ett medel, inte som ett mål. Vi har ju våra argument för att använda det här medlet, bättre välfärd, en konfliktlösning som du säger, och andra saker. Sen diskuterar vi också riskerna med att använda det som ett medel. Vad gäller den här bromsen, den typ av broms som finns i det svenska systemet, att grundlagen inte kan förändras bara så här, det är vi ju helt med på. Vi tycker det är en bra sak. Det är klart, det är ju inte samma sorts broms som finns i ett system som det amerikanska, där vi har en högsta domstol och en konstitution som kan sätta starkare gränser för demokratin. Men vi tycker om den här bromsen, och vi tycker ju givetvis är för rättsstaten och den typen av saker. Så i den mån vi tar avstånd från, så att säga, individuella rättigheter, så är det den aspekten av det amerikanska systemet som vi tar avstånd från. Att ha en högsta domstol som, alltså en juridisk instans med personer som sitter för evigt och inte, så att säga, demokratiskt direkt valda, som kan ha så stort inflytande över politiken. Vi ser stora risker med det.
Så jag tror att skillnaderna mellan oss är mindre än som framstår från din redogörelse här. Och här får ju kanske vi ta på oss att vi inte då, om det inte var tydligt, men det är vår uppfattning i alla fall. Så man kan säga att det är ett försvar för den svenska synen. Sen när det gäller de här olika definitionerna, så då skulle jag vilja säga att jag håller verkligen med om att det finns olika definitioner. Och jag tror också att olika definitioner kan vara bra i olika sammanhang. Så det är inte som att vi säger ungefär, ja, vår definition ska användas av alla i alla sammanhang. Det är inte något sånt, utan vi säger bara att det är den definition vi vill använda för att strukturera vår diskussion i den här boken. Och vad är, och sen, vad är den definitionen? Och då har jag förståelse för att man kan hitta ska vi säga saker som pekar lite olika riktningar i boken. Och det tror jag delvis beror på att vi har två författare, ja. Och så, det här har kommit till genom en process. Men alltså det, man kan säga att huvudtanken, det är ju den här att vi ser demokrati som en beslutsmetod som karakteriseras då av att den ska säkerställa att majoriteten får sin vilja igenom om det finns en majoritet. Och sen kan vi då ställa intressanta frågor om den. När ska den användas? Hur ska den användas? Måste den, ska vi säga, måste det finnas gränser för den i vissa sammanhang? Ska den användas inte bara i politiska sammanhang utan även på arbetsplatser? Hur skulle det se ut om den användes globalt och så vidare? Så att det är det som ligger bakom den här valet av definition. Inte att säga att ja, alla ni som inte tycker precis använder ordet som vi, ni är inte demokrater. Det är inte vårt syfte. Men det där säger du ändå, men ni säger ju också då att nej, det är inte egentligen där, utan det är, vi har ju till exempel i Sverige då en riksdag som representerar. Mm. Och då säger ni, nej, så egentligen vad det handlar om att ja, det är demokratiskt om riksdagen beslutas som om folket skulle alla varit med och röstat om det, och det var majoriteten. Men sen ändrar ni på den lite grann också och säger det, ja, om de hade haft tid att tänka efter lika mycket som riksdagsledamöterna. Ja. Och jag bara undrar, på den här definitionen, för att förstå den, så var Aten en demokrati enligt er? Jag tycker inte framkom det klart i boken. Ja, men tack för att jag fick den frågan. Men för att ni, för sen senare i boken så pratar ni ju om demokratiska stater väldigt mycket. Ja. Först säger ni att ni inte vill definiera en demokratisk stat, men sen pratar ni om det, för ni pratar om kopplingen mellan välmåga och sådana saker. Mm. Så där hade jag lite svårt att få ihop det, för att i den här definitionen som ni har så är det svårt att se att Sverige är en demokrati. Ja, alltså vi har ju ingen precis definition av demokrati som en stat. Mm. Och om vi skulle ha det, om man ska ha det, så tror jag att man måste tillåta grader. Mm. Och jag tror att det kan vara värdefullt att ha en sån definition i olika sammanhang. Till exempel för att fråga sig hur den här egenskapen demokrati förhåller sig till andra egenskaper, välfärden i samhället eller jämlikheten eller sådana saker. Men vi har ingen precis. Vad vi säger är ungefär att när den demokratiska metoden används mycket, till exempel politiska sammanhang, ja, då har vi en mer demokratisk stat eller en demokratisk stat. Om vi tar det här med parlamentet, ja, alltså det vi vill trycka på där, det är ju att vi är för den här representativa demokratin. Och det är det vi försvarar. Vi vill också att det ska finnas en sorts åsiktsrepresentativitet, alltså i den meningen att allt för stora diskrepanser mellan de åsikter medborgarna har i många individuella frågor och de som politikerna ger uttryck för, det kan vara ett problem som vi ser det. Men vi vill ju också framhålla fördelarna med den här, ska vi säga, arbetsdelningen som det innebär att politiker, alltså de går ju igenom en sorts lärandeprocess och sätter sig in i frågor och får därigenom mer tid att ägna sig åt alla aspekter av de här frågorna än vad vi vanliga medborgare får. Och det ser vi som något positivt, något som kan borga för att, ska jag säga, i det långa loppet så reflekterar de politiska besluten i högre grad människors mer grundläggande värderingar och åsikter. Jag tycker allt det här låter bra, men jag tycker det är lite grann som en halv tvål, för jag ställer ju frågan igen då. Var Aten en demokrati enligt en demokrati? Ja, men tack. Du tackar för frågan, men svarar inte på den. Om jag får svara på den frågan. Ja, alltså då är svaret det här. De använder den demokratiska metoden för att fatta vissa politiska beslut. Men det är klart att det var ju inte en demokrati i den mening som Sverige är en demokrati. Därför att det var ju bara en liten minoritet av, så att säga, de berörda människorna i de här staterna som fick rösta. Mm.
Så vi ser, vi kan säga att man använder den demokratiska metoden, men det var ju inte en demokrati därför att väldigt många som borde ha fått rösta inte fick rösta. Okej, men det säger ni inte i boken. Nej, det kanske vi inte gör, men nu säger jag. Hur många behöver rösta för att det ska vara en demokrati? Ja, det är ju den här frågan där, som du mycket riktigt säger, där du och dina tankar om proportionalitet, påverkansprincipen och den begreppsapparaten som ligger bakom liksom, vissa demokratiska intuitioner, där du har haft väldigt stor betydelse för vårt tänkande och för diskussionen i stort, som jag sympatiserar med, att de som är mest berörda av frågorna bör få vara med och rösta. När man blir de politiska besluten har genomgripande konsekvenser för våra liv och i kraft av det så bör vi ha en rätt att ha inflytande över dem. Men när man är 17 år får man inte rösta. Är det demokratiskt? Nej, alltså det är klart att det kommer vara massa godtyckligheter i det här. Men det knyter väl an till den här frågan om att det är ett medel som vi ser det. Hur ska man utforma systemet så att vi i högsta grad kan få de här goda sakerna som vi tänker motiverar demokratin? Och då klart, någon gräns får man kanske sätta på rösträtten, just att man sätter den vid 18 år och inte vid 16 år som jag tror det är i Österrike till exempel. Ja, det är ju en svår teknisk fråga där jag inte tror att vi har några principiella starka argument faktiskt att bidra med. Okej, vi ska gå. Karin, vill du säga någonting på om definitionen innan vi går vidare, eller? Nej, vi kan inte. Ja, för att då är jag nyfiken på det jag inledde med, nämligen att de vanliga uppfattningarna om hoten mot demokratin, filterbubblor och sociala medier, så här, det ser ni som symptom på mer fundamentala problem. Berätta, vilka är dessa fundamentala problem? Så går vi igenom dem ett efter ett och får höra vad ni tycker om dem. Ja, vi räknar upp tre saker. Det första är en bristande responsivitet. Och då citerar vi ju en studie som inte handlar om det svenska systemet utan om det amerikanska då. Där några statsvetare har gått igenom ett stort antal beslut och jämfört så att säga, besluten med vad olika grupper tycker och kom fram till den här slutsatsen att den avgörande faktorn här, det är vad de rikaste, låt säga 5%, tycker i de här frågorna. Och om de är för ett förslag, då är det ganska säkert att det går igenom. Och om de är emot förslaget, då är det väldigt säkert att det inte går igenom. Och det där ser vi som upplevelsen av att det är så. Och jag menar, förklaringen till det amerikanska systemet, vi tror att det finns liknande mekanismer i både Sverige och andra länder. Förklaringen i USA, det är ju det här med kampanjbidrag. Man för att kunna överhuvudtaget få en politisk post så måste man få stöd från rika grupper. Men du får fråga. Och det är klart att det där är ju en sorts kränkning mot idén att vi alla medborgare har ett inflytande. För att enligt den där studien då spelar ingen roll vad till exempel medelklassen tyckte i de här frågorna. Men om vi stannar vid den första, tror jag. Vi tar en i taget. Men jag vill fråga, menar du att det även i Sverige är så att det är den rikaste liksom, minoriteten som styr vilka demokratiska beslut? Rikaste, alltså, men man kan ju titta på att det finns liknande mekanismer, tror jag. Jag tycker att det borde vara större armlängds avstånd, som det heter, mellan politiken och inflytelserika grupper. Som till exempel när politiker går direkt efter att ha suttit som ministrar eller i riksdagen går till att jobba för ett privat företag som driver samma frågor, då växer ju den här misstanken om att de politiska besluten inte bara styrs av medborgarnas vilja utan av andra mekanismer. Och det tror vi är. Och den misstanken kan nog vara, det är väl varierande, men välgrundad i vissa lägen, kanske inte i andra. Men bara misstanken är tillräcklig för att undergräva tilltron till demokratin. Karin, vad säger du om det? Håller du med om den analysen? Är det ett problem i Sverige? Jag skulle inte säga att det är ett stort problem i Sverige. Varför inte? Det är klart att jag håller med om att det finns goda skäl att ha regler på plats, just därför att själva misstanken i sig är skadlig för förtroendet och för demokratin. Men jag tycker inte att jag har sett särskilt många exempel på att det skulle vara ett väldigt stort problem. Och
om man pratar om responsiviteten i det politiska systemet, så finns det en annan diskussion som jag inte ser att ni nämner i boken, som ju mer handlar om i vilken utsträckning partierna faktiskt klarar av att vara just det kärl för, så att säga, för folkviljan eller för de grupper som de representerar. Och där skulle man egentligen kunna vända på argumentet. Det finns en annan diskussion som säger att okej, men problemet kring att det finns ett glapp här mellan vad folk vill ha och hur besluten sen faktiskt blir, handlar just om att den primära kanaliseringsfunktionen inte klarar av att göra detta längre. Alltså det är inte längre folkrörelsepartier, utan det är professionaliserade elitorganisationer. Och ett alternativt sätt att se på det skulle kunna vara så, men det kanske hade varit bättre om vi hade privatiserat partierna på riktigt. Det kanske snarare är det faktum att de får partistöd från staten som innebär att de inte behöver bry sig om vad deras medlemmar egentligen tycker. Så jag tror att det finns liksom flera bottnar i det här, men jag tror att man ska vara försiktig med att dra ett likhetstecken, det gör ju inte det heller, mellan Sverige och USA, för jag skulle ändå säga att det är två väldigt olika traditioner och två väldigt olika politiska kulturer. Men du är kritisk mot den amerikanska modellen alltså? Ja, det är ju helt uppenbart att den inte fungerar som den ska. Ja. Gustav? Ja, men det är kul att folk tar upp det här med responsivitet, eller hur känslig demokratin är för medborgarnas åsikter. Och det är helt sant att de här första studierna kom ju i USA. Och då kan man tycka att det inte kanske var så överraskande, men man kan nästan kalla det för ett institutionaliserat korruptionssystem där man måste få väldigt mycket pengar för att kunna vinna val. Men sen upprepade studierna i Tyskland och då fick man ju samma resultat. Så det är som att det är någon annan mekanism. Och sen har det faktiskt upprepats, vi har hållit på med det här på institutet, i Sverige. Inte lika starka resultat, men samma typ av resultat. Det är de här utmärkta forskarna i Göteborg, Gillem och andra. Vilka säger du? Göteborg, ja. Det hela gänget här, Mika, Gilliam och de andra demokratiforskarna där. Det är fantastisk demokratiforskning i Göteborg. De är, kan man säga, störst i Sverige på detta. Men så det där är en oro. Men nu ska jag påpeka en brist i de här studierna. De är alltså inte utsträckta över tiden. De är inte långtunnella, så vi vet inte om det har ökat eller minskat. Uh-huh. Det vet vi inte. Så det kan kanske vara likadant på 50-talet på Tingstens tid. Så att, som en förklaring till att folk nu har mer misstroende mot demokratin och det, så känns det lite, tycker jag inte vi har kommit dit än, för vi vet inte om det har ökat eller inte. Ja, får jag kommentera? Ja. Alltså, och det är inte vår enda skäl heller till att, eller det är inte vår enda orosmoment om man säger så. Vi har den här oron för att misstanken ökar eller finns i samhället för att den här responsiviteten saknas. Sen när du talar om partierna, alltså jag skulle inte vilja privatisera dem, men jag tror att du har en poäng i det. Det säger vi inte i boken, men personligen så tror jag att du har en poäng i det. Och jag brukar tala om att en oro som jag har, det är att de här som jag vill kalla demokratiska verkstadsgolven håller på att förtvina. Och vi ser ju det att partierna förlorar sina medlemmar exempelvis, så att arbetet liksom blir lamare inom partierna och de börjar liksom fungera som mer avklippta från kanske medborgarna. Det ser vi som ett problem. Vad man ska göra åt det där, det är ju det som jag ser som en svårighet. För att när jag tänker kring det här, då vill jag ju på något sätt komma tillbaka till den tid när vi hade folkrörelsepartier. Och det hänger ihop med att jag är så gammal kanske, att jag inte kan tänka mig att något skulle vara bättre än det. Men det är det som ligger bakom det vi talar om i boken, nämligen att vi är ett sorts interregnum här när det gamla systemet håller på att vittra sönder, och vi har ännu inte sett det här nya som kan komma. Och det vi hoppas det är ju att demokratin även kan aktiveras i det här nya. Men man kan ta ett exempel om partierna. Alltså valdeltagandet i Sverige är ju relativt högt. Men det var ju en grupp där det gick ner under ganska lång tid. Nämligen den grupp som idag röstar på Sverigedemokraterna. Nu har valdeltagandet gått upp även i den gruppen. Och det där vittnar ju om någonting, tror jag. Alltså, någon förståelse av den politiska situationen i Sverige. Som visar väl att demokratin fungerar. När inte de andra partierna representerar, kommer en ny parti. Det är ju riktigt. Alltså. Men det säger någonting mer allmänt, tror jag, om liksom, vad måste till liksom, för att
återaktivera liksom, demokratin inom det, partisystemet. Vi diskuterar partisystemet en hel del, och man kan ju fråga sig varför ska vi inte bara lotta ut politiska ämbeten och sånt. Det kunde man ju säga skulle vara ett sätt att närma sig den här jämlikhetsidén som Gustav pratar om. Men vi ser ju fortfarande att partierna har en ganska stor positiv betydelse. Dels genom den här lärandeprocessen då, att när man har suttit med de här befattningarna, ja, då lär man sig frågorna. Men också för att partierna i bästa fall fungerar som en sorts tankesmedjor, kan man säga, som kommer med nya förslag och nya idéer. De måste liksom göra det, och det är klart, det tror vi vitaliserar den demokratiska diskussionen. Så det... Men det var den första utav de fundamentala problemen. Mm. Vad är det andra fundamentala problemet? Ja, det andra, det är ju de två andra, vi har två saker till, och båda finns under samma paraply, och det är att vi tycker att den demokratiska handlingsutrymmet är under hot också och har minskat, skulle vi vilja säga. Och det ena skälet att tro det är att det är ju nationerna som demokratin förverkligas, men nationella regeringar, skulle jag säga, har mindre möjlighet att påverka livet och lösa problemen för sina medborgare idag än för, ska vi säga, 20-30 år sedan, på grund av globaliseringen, på grund av att kapitalet, som det hette förr, har liberaliserats, att företag kan ta sina resurser från ett land och föra över produktion och annat till ett annat land om de får bättre villkor, låt säga lägre skatter eller avgifter eller stöd eller någonting i det landet. Och det där ställer de nationella regeringarna inför en sorts utpressningssituation som de har väldigt svårt att hantera. Karin, som liberal tänkare, vad säger du om det? Har kapitalet för stor makt? Nej, det tycker jag inte. Och jag tycker också att det blir så tydligt just i ert resonemang kring globaliseringen, att när ni inledningsvis säger att er demokratidefinition gör liksom ingen skillnad på vilket ekonomiskt system man föredrar eller inte, utan det är liksom neutralt, att det helt enkelt inte är sant. Därför att idén om att man skulle ha, så att säga, en världsregering där man skulle införa globala mekanismer för att förhindra kapital från att flöda fritt implicerar ju någonstans nästan automatiskt att man då skulle ha en politisk regim som i princip omöjliggjorde en marknadsliberal politik. Och det blir, så det blir ju, där finns det liksom en första självmotsägelse. Alltså det här är ju ändå frågan om hur mycket ekonomisk frihet man ska ha kontra hur mycket kontroller. Eller i vilken utsträckning politiken och staten ska ha ett liksom fritt spelrum. Det är ju liksom politikens kärna nollpunkt. Så att det är liksom utopiska förslag som ni lägger i en slutända, tycker jag ändå är ganska uppenbart. Att det är ganska mycket som trots allt inte ryms i ert demokratibegrepp. Folke? Ja, alltså här tycker jag igen att det är liksom en sorts, vad ska man säga, väldigt hårdragen beskrivning av det vi föreslår. Alltså, kan det ekonomiska systemet som vi har idag samverka med den typ av politiskt system som vi förordar? Ja, det vet vi ju redan, för det förekommer ju redan inom nationerna. I Sverige har vi ju haft det väldigt länge. Vi har haft en fri marknad som har varit reglerad av det politiska systemet. Vi har haft en balans mellan politiken och det ekonomiska systemet. Och det tror jag egentligen är ganska okontroversiellt. Jag menar att efter finanskrisen 2008, då var det precis det som väldigt många politiker, både från höger och vänster, sa. Vi behöver ha bra spelregler, vi behöver ha regleringar som kan, ska vi säga, hjälpa oss att undvika de mest skadliga konsekvenserna av en fullständig liberalisering av ekonomin. Vi behöver ha en balans mellan det politiska systemet, och det som har hänt, som vi ser det, det är den balansen som fanns inom nationerna nu är satt ur spel. Därför att nu är det ekonomiska systemet globalt, men vi har ingen sån här balanserande kraft i det politiska systemet. Jag menar, det finns ju, och det tror jag, det kanske, hoppas jag att du också håller med om, det finns ju internationella organisationer som bidrar till den typen av regleringar och sätt att liksom skapa en sorts ordning i ekonomin. Vi har Internationella valutafonden, Världsbanken och så vidare.
Och det vi förordar det är ju helt enkelt att bara att det här systemet ska bli starkare, att det ska byggas ut, för att nu har situationen ändrats på ett sätt som motiverar det. Så det är inte att liksom politiken, som, alltså nu talar jag för mig själv och jag har ju en medförfattare, han får prata för sig. Jag menar inte att politiken ska ta över, att vi ska ha någon socialistisk världsregering eller någonting sånt. Utan jag, det jag vill ha det är ju ett politiskt system som kan matcha det ekonomiska systemet. Ja, det, det sägs ju ofta att det är ett problem med att nu för Sverige då är så litet så att då kan stora företag spela ut mot andra länder. Men jag förstår inte hur man kommer därifrån till hopp till världsregering, för att jag tycker inte alls uppenbart att USA är för litet för att kunna matcha det. Och det ser man ju också, USA har en jättehög arvsskatt. De har aldrig behövt avskaffa det. Det finns ju ingen folk som säger att vi hade inte behövt göra det heller. Och ta Indien, det är också en stor demokrati. Och den har ju lyckats leverera då, för där har man ju ökat folks då, att det har blivit bättre för folk. Så det här hoppet, det finns ju nämligen någonting mittemellan däremellan, nämligen någonting som är storleksordning i USA eller Europeiska unionen, att man får några stycken av dem. Mm. Och de kommer vara, varför skulle inte de, vad är det för någon evidens att de inte skulle vara tillräckligt stora för att kunna matcha de här, då vad du tycker med problemen? Jag menar, det är väl uppenbart att Europeiska unionen, precis som USA, skulle kunna ha en arvsskatt så att folk inte, och folk som inte flyttar pengarna, för det är för stort, det är för svårt att flytta det därifrån. Mm. Ja, alltså jag skulle se det som en fördel, alltså om vi gick i den riktningen. Alltså jag är till exempel väldigt positiv till EU. Så jag tycker att det är rätt väg att gå. Det är klart, i nuvarande läget så har ju Sverige väldigt, den svenska demokratin är ganska lite, eller mindre ska jag säga, utrymme när det gäller att påverka livsvillkoren för sina medborgare. Men det är klart, inom ramen för EU så kan vi göra det. Men samtidigt finns det, och nu kommer vi till det tredje, argumentet så att säga för det här, eller tredje orosmomentet, det är att vissa frågor är av den karaktären att inte ens EU kan själv enbart genom sina åtgärder göra någonting åt dem. Och klimatet är ju ett exempel skulle jag säga. EU står för, är det 11% av våra utsläpp? Vi har den här argumentationen. Jag hörde på radion en sverigedemokratisk politiker sa att vad spelar det för roll vad vi gör här i EU om vi har väldigt radikala klimatmål och så vidare. Därför att det kommer ju bara ätas upp av Kina eller USA och så vidare. Så när det gäller den typen av mer existentiella, övergripande globala problem, då tror jag inte, det är möjligt att om man hittar, om man liksom etablerar några stora block då, tre stycken i världen, då kan de genom överenskommelse lösa det här. Varför ska man hoppa, varför behövs alla vara med? Varför måste Bhutan vara med? Det är väl inte viktigt. Varför måste vi ha en global demokrati? Det räcker med att vi tar de där stora, tar det här, det är ett vanligt argument just när det gäller klimatförändringen. Att man bildar en klimatklubb och det är de stora utsläpparna. Och det behövs inte att alla är med. Och det är det som är kanske problemet, för det tar så lång tid att få med alla. Och samma här, om man tar de här stora ekonomiska blocken, det kommer att vara väldigt få. Varför ska inte de kunna komma överens? Nu är ju till och med Kina, men det är inte, har ju tagit ledningen här genom att säga att de ska bli. Men det är inte vårt enda argument för att alla ska med. Alltså jag tror att det kan vara möjligt. Men alltså det som jag propagerar för det är att man går i den här riktningen. Men jag menar, Bhutans medborgare tycker jag, om de påverkas av beslut på andra håll så bör de också ha en möjlighet till inflytande över de där besluten. Så det är ett liksom annat argument. Men där hoppar du till den här, det är ju det här rättvisargumentet, men det är ett helt annat argument. Jo, men för att kunna lösa klimatkrisen, för det var, nu var det pragmatiska, men lösa klimatkrisen så säger ni att vi måste ha en global demokrati. Ja, men det säger vi inte. Vi säger att det är ett orosmoment, skulle jag säga, som undergräver tilltron till demokrati. Det är så vi beskriver i första kapitlet. Sen säger vi att det här, ska vi säga, förslaget om en global demokrati, ja, det stöds inte bara av det utan av många andra saker också. Och sen vill jag också lägga till, jag brukar klaga på att politiker alltid är så tvärsäkra om de här sakerna. Jag tycker inte att liksom det är uppenbart att det är enda sättet att lösa de här problemen. Men det är ett förslag som jag tycker är värt att diskutera om hur man kan göra det. Men det jag främst vill propagera för det är att gå i den här riktningen. Att liksom få starkare överstatliga institutioner. EU är utmärkt. Jag är för EU.
Vi har nått mycket längre genom, alltså det är klart EU har stora problem, det känner alla till, men det har tillåtits oss att gå längre i den här riktningen som jag tror är den viktiga. Karin, vad är dina reflektioner kring det här tredje fundamentala problemet som folket tar upp? Ja, det hänger väl ihop egentligen med det andra. Att, så här, jag förstår inte riktigt heller varför man skulle behöva ha en världsregering eller varför de institutioner som inte finns på plats skulle kunna liksom mejsla ut olika typer av överenskommelser som delvis hanterar de här problemen. Men det går inte jättebra idag. Nej, det går verkligen inte jättebra idag, och det tycker jag i sig är ett gott argument för att det förmodligen inte är rätt väg att gå att försöka göra ännu mer av det som uppenbarligen inte fungerar något vidare. Jag tror att man kan lösa många av de här problemen kring utsläpp med handel, kring utsläppsrätter till exempel, mycket mer effektivt. Och även om man skulle vilja gå i den här riktningen så förstår jag inte riktigt varför ni tänker att det svenska demokratisystemet skulle vara det optimala för en världsregering. Alltså varför man inte har i så fall en federalistisk modell för att göra detta om man tycker att subsidiaritet är liksom det viktiga. Ja, alltså, ja, okay, ja. Det är vi öppna för. Alltså en mer, vi gillar ju subsidiariteten. Det gör vi ju. Så vi vill ju inte att världsregeringen ska fatta beslut om liksom lokala saker, utan bara i så fall, om det nu ska vara en världsregering eller jag talar om ökad överstatlighet, bara de problemen där det förutsätts global samordning. För ni skriver ju att den här ändå, ni skriver ju ändå om en global regering som också ska sitta på ett våldsmonopol. Ja, alltså, och då kommer jag till det andra som du sa. Och du säger så här, det har inte gått så bra hittills med FN, och det är ju riktigt. Alltså. Man kan ju hoppas, som du säger, att det här ska lösa sig så att säga av sig självt alltså. Men jag tycker att problemet som vi har idag, givet hur FN ser ut, som är så lamslaget ändå av, ska vi säga, vetot i säkerhetsrådet och andra aspekter, att då säga att ja, då är det ingen idé att gå i den riktningen, det tycker jag är en felaktig slutsats. Den korrekta slutsatsen som jag tror, det är ju att förbättra FN, att göra det till ett starkare kraft i våra samhällen. Och om man tar de här avtalen, Parisavtalet och så vidare, ett problem med det är ju att man kan skriva hur många avtal som helst, om det inte finns någon som kan säga ja, om du inte följer avtalet, ja då det är illa liksom. Då är risken att det inte händer så väldigt mycket, och det är precis det som vi ser idag, skulle jag vilja säga. Det är ju att det här systemet inte faktiskt fungerar för att klara klimat förändringarna. Så att ett mer konkret förslag som jag skulle vilja förorda, det är ju att vi har vid sidan av den internationella brottmålsdomstolen, som jag har sina problem men som jag ser som en stor framgång, och så kanske har en internationell miljödomstol som kan uttala sig om staters förpliktelse att följa avtal som man själv har gått in i eller någonting. Den typen av övervakande institutioner kan man säga då. Gustav? Nej, men jag håller med Karin här. Jag är väldigt svårt att förstå den här vurmen för FN om det är klimatfrågan vi pratar om. Det är på slutet tycker jag är bättre än en domstol, men också varför inte World Trade Organization? Att det gäller att få till helt enkelt handelsregler som gör att man kan sätta reella kostnader på om produkter placerat på sätt som förstör klimatet, som ut klimatgaser. Eller det som Nordas, han som fick ekonomipriset, föreslog, att det behöver en klimatklubb av de stora utsläpparna. Och sen kan det vara bra om den klimatklubben styrs demokratiskt. Men varför detta fokus på FN? Det är för mig obegripligt. Ja, alltså, varför just på FN? Alltså, ja, inte FN... på World Trading Center. Jag nämner inte det ens en gång. Ja, alltså, vi ser ju, alltså, om man säger IPCC till exempel, klimatpanelen är ju en så att säga, del av FN. Så det är FN-systemet vi talar om. Och fokuseringen på det är helt enkelt att det är det enda vi har i kraft av överstatliga institutioner som skulle, och det är det vi måste bygga på. Men det är inte World Trade Organization är en överstatlig. Jo, jag vet, men det är ju ändå relaterat till FN-systemet. Ja, om man säger så här, men ta det här svaret då. Vi vill bygga på de överstatliga institutioner som finns och förstärka dem. Det är vad vi skulle vilja göra. Jag vet inte hur ofta vi nämner FN i boken, men vi tror då att det är bra att de här institutionerna blir föremål för demokratisk kontroll, så att den här klubben som du säger ska bli föremål för demokratisk kontroll. Men tack, blev så här lite kvar av vår klimatbudget. Är det inte viktigt att fokusera på realistiska förslag? Och World Trade Organization, där är ju enkla grejer man kan ändra. Ändra handelsreglerna. Ja, men vi ser ingen motsättning mellan de sakerna. Jag vill gärna jobba med World Trade Organization för att men det är inte det ni drar fram i boken som idén för att lösa klimatkrisen. Nej, det handlar ju om demokrati och hela det här systemet. Men alltså, jag tror att vi måste jobba på alla fronter samtidigt.
Och vi ser, och det tror jag vi säger i boken, att vi ser ingen motsättning mellan att liksom jobba på de fronterna. Vi menar inte, det här till exempel är en vanlig missförstånd, vi menar inte att man först ska skapa någon sorts världsregering eller världsparlament och sen ta itu med klimatet. Det är inte det vi förordar. Vi förordar att vi tar steg mot ökad överstatlighet med starkare politiska institutioner som kan hjälpa oss att få avtal och hjälpa oss att följa de där avtalen. Det tror vi hjälper, och det så att säga hjälper inte arbetet för ett bättre klimat, utan det hjälper det. Så alla de här stegen tror vi är till fördel för den. Bara för uppföljare på det där. Ja, snabbt. Kort. För det kommer ändå, för att du nämner ju, och ni tar ju upp väldigt förtjänstfullt här, att det är problem med handelsutrymmet för nationella regeringar. Mm. Och också att vår demokrati har växt upp genom de här nationalstaterna. Mm. Samtidigt så är det någonting som verkligen begränsar handelsutrymmet. Det är ju om man går med i sådana här överstatliga organisationer. Mm. Så varför kan det inte vara det som gör det missnöjet hos väljarna? Och om vi tittar på Sverige idag, hur vet vi att det är de här företagen som stoppar det, eller det att folk upplever att massa saker bestäms i EU? Tittar vi nu, någonting som ni inte diskuterar i boken, lite överraskande, men Brexit. Det verkar ju handla väldigt mycket om EU, just att man kände att här fanns några överstater som undergrävde vår suveränitet. Det var det som väljarna reagerade på. Så jag undrar om det finns här att ni liksom inte tar upp att det finns att vi behöver den där överstatligheten, men det är samtidigt det som gör att folk minskar förtroende för demokratin. Alltså jag tycker det är en fråga som är värd att undersöka givetvis. Men när det gäller Brexit så skulle jag vilja säga att andra faktorer, eller liksom min misstanke är att andra faktorer ligger bakom. Och just det att det är lätt att hitta en scapegoat. Alltså. Mm. Och de brittiska medborgarna, de ser att deras liv inte... de problem som de har i samhället löses inte av deras politiker. Och sen tror jag att det har varit en väldigt effektiv spinning som har gjort att ja, då är det EUs fel. Nu får väl de och vi se om det verkligen blir någon förbättring i det avseendet. Men jag tror inte att det är en välgrundad misstanke. Men de flesta som röstat på Brexit har haft en ökad levnadsstandard hela tiden. Som de har varit av de som har röstat på Brexit? Ja. Jag har haft en sen de röstade ja, sen de röstade på Brexit. Nej, sen de gick med i EU. Ja visst, men de har ju fortfarande problem som de inte tycker att samhället kan lösa åt dem. Jag menar, det är ju av alla möjliga slag, arbetslöshet och andra samhällsproblem. Men de flesta som röstade på Brexit var inte arbetslösa. Nej, det håller jag med om. Men jag menar, vi ska strax avrunda, men jag vill ändå komma med en sista. Några kan ha andra problem än arbetslösheten. Sista fråga som jag undrar om ni tycker hänger ihop med här eller om den är fristående. Och det är ju så att vi ser ju i många delar av världen i alla fall också en väldigt stark värderingsförskjutning mot konservativ, moralkonservativa värderingar. Jag menar, och pseudovetenskapliga värderingar. Jag menar, Indiens Narendra Modi eller Ungern, Polen, Turkiet. Vi har haft en presidentskap i USA i 4 år där fakta inte spelar någon roll. Liksom. Man kan ljuga fritt liksom, utan att spela någon roll. Är det en följd av dina tre fundamentala, eller är det en separat kraft, tror ni, som också är ett hot mot demokratin? Ja, vi tror att det finns en sorts koppling mellan de här sakerna. Vi tror att, ta till exempel det här minskade handlingsutrymmet som vi menar finns då. Det är klart att det finns ju inte i alla frågor. Men varför skulle folk bli mer moralkonservativa för det? De vill, jag tror folk känner att jag vill märkas på något sätt. Jag vill att min röst ska höras på något sätt. Och då tror jag att de här som vi menar då symbolfrågorna blir viktigare. Okay. Och det är också frågor där den nationella politiken, ja men man kan införa ett förbud mot slöjor i skolan eller någonting sånt. Och då blir de frågorna som vi ser som vi tror också i grund och botten är mindre viktiga för väljarna, men de blir liksom viktigare, för det är det enda man kan så att säga göra någonting åt. Och det blir ett sätt att märkas. Ja men jag tycker att det är en ganska frapperande sak att många som röstade på Trump 2016 röstade på Obama tidigare, och båda var en sorts outsiders. Ah. Så man kan se det som ett sorts rop på, ja men lyssna på mig. Vi är medborgare lika väl som alla andra här. Det som händer i samhället påverkas inte av vad vi
har för intressen eller åsikter och så vidare. Och då är man desperat efter att få någon typ av inflytande, tror jag. Karin? Nej, det tror inte jag. Jag tänker nog mer i hegelianska termer. Det är så antites att det liksom är väldiga pendelrörelser och att det alltid har varit så. Nu sen 68 så har vi haft en pendelrörelse som har gått ganska långt i en håll. Nu slår det tillbaka i någon annan riktning. Och möjligen så handlar kanske ändå detta om också om att man under en tid har just politiserat frågor som haft att göra med identitet. Det är lite grann av en draksådd möjligen från 68-rörelsen. Att man har sagt att det privata är politiskt. Och då har man utgått från att det kan liksom bara gå i en viss progressiv riktning. Och sen så visar det sig att det fanns ju andra människor som också upptäckte att så här fanns ett nytt politiskt spelrum och som ville använda det till helt andra saker. Så jag tror inte att det här är så att säga, ett problem som löses med liksom mer demokrati eller med mer politisering, utan tvärtom skulle jag säga att det här är en lite beklaglig effekt av hur politiken har utvidgats och att det liksom är rätt mycket av en klassisk unintended consequence. Okej. Okay. Gustav, din kommentar till moralkonservatismens utbredning? Alltså, jag har viss sympati för det där med pendelrörelser, ska jag känna också. Det går fram och tillbaka på det sättet. Det är hegelian också. Ja, men om man nu ska kalla det för hegelian, jag vet inte. Men alltså, sen ska man ju kanske vara lite försiktig med det. Det finns ju World Value Survey, om vi tar någon. De mäter ju då utvecklingen i länderna när det gäller en massa olika värderingar. Och vad man ser rätt, som ett mönster där, det är att det rör sig mot några mera liberala och individualistiska och antiauktoritära riktningen. Det rör sig upp. Sverige är ju extrem. Vi ligger i en extrempunkt där. Men det rör sig åt det hållet. Så att även om vi kanske upplever nu någon krusning här, så verkar mönstret gå inte mot det där att det blir mer konservativt. Nej. Mm. Okej, hörni. Stort tack för att ni har hjälpt oss att tänka lite klart kring demokratifrågorna, och tack för att ni har tittat på konsten att tänka klart.